Hejsan, hejsan. Nu så står jag fast här i stallet och jag är svinkall. Vi kom hit för ett tag sedan och vi har fikat lite. Men idag är det fredag och jag har äntligen fått höstlov. Tack och lov. Mitt höstlov börjar så här att jag har stalljour idag med syrran. Så vi kommer vara här nu från slutet från skolan till vi är klara. Men vi ska mocka hela stallet. Lösdriftet, Boppans hage ska vi mocka. Vi ska ge mat och ta in hästarna och allt sånt där. Och det tar säkert 100 år. Men det är sånt man får göra när man har häst på ett stall, vet du. Ja, sen så vet ju ni att på torsdag så ska jag åka till Stockholm med mamma och Ida. Det ska bli askul. Så det är typ det jag kommer göra på mitt höstlov. Men ni kan jättegärna kommentera vad ni ska göra. Allt är kul att veta. Ja, nu står jag här i stallet och Ida har börjat mocka. Jag ska också mocka. Ja, jag tänkte att ni kunde hänga med lite. Så jag har någon att prata med. Så vi kör väl igång. Okej, då har vi en grep här. Har vi kärran där. Nu går vi in i Boppans box. Alltså, det var jättelänge sedan ni var med i stallet. Så här var det ändå rätt rent. Och förresten, jag filmar med den nya lilla kameran. Och hon har bajsat krubban lite. Fresh. Alltså det är ju någonting jag inte förstår med hästar. Varför ska man liksom ställa sig med stjärten krubban och skita? Det finns ju massa andra ställen. Ah, ja. Nu ska jag mocka. Okej, nu kör vi. Med en hand. Jag har ingen aning i alla fall någonting jag fokuserat, men vi kör ändå. Alltså hur ska jag göra med en hand? Nej, jag får nog ta och lägga från mig gabban. Det är inte så bra. Nu är vi lösdriftet och här står Hilmer, Lisa och Ferry som är där borta. Och Hilmer känner vi alla igen, han och jag ridit på för några år sedan. Och nu kommer Ferry här. Ja, nu ska vi då mocka här och vi har mockat klart stallet. Nu kör vi, jag vet inte om ni ser mig. Alltså grejen är att detta är första gången jag typ filmar ordentligt med den här kameran. Så att jag har ingen aning om det är typ suddigt eller alltså i ofokus eller sånt där. Men, ja. Nej, nu måste vi mocka. Säger du hej, Lisa? Aha! Vad söt du är. Men sluta äta på mig. Grejen är att när vi står här och mockar, då ska jag välta kärran, eller vad den heter. Lisa som står med mig nu har vält kärran en gång. Och sluta bita min jacka! Jag typ napsar den överallt. Alltså typ på baken och... Det är inte mysigt ska jag säga. Typ i jackfickorna och sånt där. Ja, Lisa är värst. Men sluta bit på mig. Det är det här vi får stå ut med. Så här ser det ut just nu. Och vi har bara typ det här kvar. Men grejen är att de här trästarna har typ en pakt mot oss eller någonting. Så de typ omringar skottkärran och sånt när vi kommer nära. Och Ferry håller på typ att planera att välta den som Lisa gjorde förut. Ja, det går väl inte jättebra kan man säga. Men... Och Hilmer står här och försöker typ komma åt mig och bita mig eller någonting. Jag vet inte, 17. Nu försöker han välta med grep.
Ja, don't touch it. Nu kör vi den sista biten här. Ni får inte följa mig ut, tyvärr. Även fan hade velat. Så, bye bye. Så bra. Let's go. Nu har vi mockat klart i stallet då. I lösstiftet. Vi har även mockat i Boppans hage. Och sopat stallet. Och nu så på att fixa med hö. Är det något mer som vi behöver göra? Ja, så, så måste vi ta in ankorna och sånt. Och hönsen. Hämta in hästar. Och lite sånt. Så, nu har vi hämtat Boppan. Och nu ska jag sätta henne i boxen. Så ska hon få äta. Så hon satt sig på gräset istället. Kom. Oj, oj, oj. Det är lite knepigt att göra med en hand, men... Så, oj. Ja, Boppan kör direkt på höt. Okej, har vi någon mer att hämta? Then we're kind of done. Nej. Nej. Alltså detta är Charlies pappa. Han har exakt samma huvudform som Charlie. Typ en liten vit Charlie. Så söt. Och här har vi Charlie och Ninas mamma också. Så mamma, pappa. Mamma, pappa. Kul. Här har vi en klan av anker. Vad snyggt hon står. Förberedda på strid eller någonting. Den sket sig. Den attackerar. Den attackerar. De har bytt formationer. Ja, vad gör vi nu? Ska vi ta in dem? Hur sjutton ska vi få in dem? Så gå in. Tjus, tjus. In. Du går åt fel håll. Madame Tussaud. Är du också? Jag vet inte om man vallar ankor. Tjus, tjus. Nu rör de sig. Så. Ja, men gå in bara. Tjus, tjus. Men hallå. Alla går iväg. Nu har vi... Så när jag tar kommandot, då går det bra. Då fick man in dem. Och så ser man någon gulliga där i fönstret taget. Det är väl för gulligt. Ja, nu ska jag se så jag inte halkar. Tja tja gamle fjun. Jag ska börja kalla henne för gammel fjun nu. Hej då hästarna. Plus åsnan. Cannot forget him. Japp, då är vi klara här. Och nu beger vi oss till Röda huset igen. Snart måste vi gå till bussen. Så vi får ta ut om igen. Åh, hur ska jag göra nu? Nu ska jag få av den. Jag vill inte klä ner min strumpa. Oj. Så, jag ska åka hem med det här. Jag pallar inte sätta på mig ens. Sätta på skor. Tänk att vi måste göra det här varje fredag. Nu vill jag bara hem. Jag vill kasta mig i duschen. Och så ska jag kasta mig mat. Och så ska jag kasta i mig popcorn. Och så ska jag kasta i mig min hallongegga. Och så ska jag kasta i mig något saft. Men hallå. Nu gör jag så här istället. Så. Snabbt lite. Spelar ni det här typ Cash King? Eller vad heter det? King Cash King. Ja, nej, jag förstår vad jag menar. Jag typ började med det igår. Och det var askul. Nu är jag och Siram på väg till bussen. Och jag vet inte alls hur mycket detta skakar. För jag håller hur mycket som helst, känns det som. Och jag har en tung väska på den armen jag håller kameran. Great. Men ja, detta är typ slutet på denna lilla stallvloggen, eller vad man ska kalla det.
Och jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!